Den gröna filten här, den ser faktiskt ut att vara i behov av en strykning. Jag har dessa 2 strykjärn i min ägo. Även om jag aldrig har använt dem som strykjärn. Ett av järnen har lot och det andra är ett helt strykjärn. Bägge ska dock göra tyget slätt. För det är ju det som är deras funktion. De första strykjärnen, pressjärnen, det var stora järnklumpar med handtag och det blev svarta av sot då eldens lågor slickade strykjärnen vid uppvärmningen direkt i den öppna elden. Dessa järn var även rundade i fronten. Mina järn är dock modernare med en spetsig front. Det första av mina bägge strykjärn är ett lodstrykjärn. Det har ett lod som värms upp i elden och sedan stoppas det in i strykjärnet. Ett lod kan användas och samtidigt kan det andra lodet värmas. För det finns faktiskt 2 lod till mitt strykjärn som vi kan se här. De första strykjärnen av denna typ, de var mässing. Men detta, det är av gjutjärn. Som strykjärnen allt mer började tillverkas av under 1800-talet. Ska man vara riktigt ärlig så borde väl ändå ett strykjärn vara av just järn. Och gärna värmas upp på en riktig järnspis. Det var ju faktiskt vid denna tid som järnet kunde värmas direkt på en järnspis utan att det blev sotigt av den öppna elden. För i järnspisen var ju elden instängd och kontrollerad på ett annat sätt än vad den öppna elden i köket tidigare hade varit. Troligen kommer idén med strykjärn från Kina och den har funnits där redan för 1700 år sedan ungefär. Och i Sverige lär strykjärn ha dykt upp för ungefär 500 år sedan. Dock har det förekommit föregångare till strykjärn även här i Sverige i form av glättestenar och mangelbräden. Dessa lösningar för att försöka få tvätten lite mindre skrynklig. I dessa fall handlar det om att kallstryka utan någon värme dock. Ändå hängde dessa system i Sverige med långt fram i tiden och det har förekommit i vissa trakter att det användes ännu in på 1800-talet. 1800-talet, ja. Detta århundrade då gammalt mötte nytt. Och på 1880-talet mötte det strykjärn som jag har här för första gången konkurrens från det elektriska strykjärnet som uppfanns då men som inte fick någon större spridning förrän drygt 40 år senare då elnätet började bli allt mer utbyggt och man kunde börja använda elektriska strykjärn på en bredare front. Det står en 3 på detta strykjärn och så står det B och O Liberg Rosenfors. Det var 2 bröder som hette Bernhard och Oskar som år 1861 köpte gården Vreta och Rosenfors kvarn. Och året efter så startades faktiskt Rosenfors manufakturverk. Först hette företaget B&O Liberg, men vid mitten av 1890-talet bytte det namn till B&O Libergs Fabriks AB. Och företaget tillverkar allt från skridskor till strykjärn och stämjärn till saxar. Och med tiden utvecklades företaget allt mer. Men år 1921 kom företaget att bli förvärvat av Eskilstuna järnmanufaktur AB. Är det något som Eskilstuna är känt för så är det tillverkning av sådant som B&O Liberg sysslade med. På det andra strykjärnet så står det Husqvarna nummer 4. Och Husqvarna, det är en gammal vapenfabrik som sedan har tillverkat eller snarare gjutit det mesta. Företaget startade faktiskt som Jönköpings gevärsfaktori redan 1620. Men det flyttade rätt snart till Husqvarna där det fanns tillgång till vattenkraft. Och företaget har sedan genom åren vuxit
och tillverkat det mesta, inte minst gevär, motorcyklar, symaskiner, kaminer och spisar. Svenska staten har ju under åren varit en viktig kund. Främst när det gäller beställningar av eldhandvapen. Det var förresten på 1880-talet som företaget började övergå till hushållsartiklar när vapenbeställningarna minskade. Kanske är detta strykjärn just från det sena 1800-talet. Kanske så skulle man i dessa tider av höga elpriser börja nyttja dessa gamla klenoder igen för sitt tänkta syfte att stryka med dem. Det är ju driftsäkra. Men det är ju inte lätt att få till en lagom och jämn stryktemperatur med dessa strykjärn. Och ska man använda dem är det kanske säkrast att skaffa sig en riktig järnspis för att ha något att värma upp strykjärnen med. Jag undrar om det finns någon sådan av märket Husqvarna i affären där de säljer vitvaror. Jag ska fråga efter en sådan spis nästa gång jag besöker denna affär.